Hej på er och god morgon. Jag är uppe, nej jag är fortfarande nere i Karlskrona igen menar jag. Idag är det onsdag den 25 september och klockan är 9:30. Igår så körde jag ner igen och gissa vem som är jättetrött. Det har varit jättehektiska dagar men det har varit väldigt kul ändå. Men jag är väldigt trött men det stoppar inte mig från att filma en vlogg för att... Vi ska göra kul saker idag, eller jag tycker i alla fall att det är kul. Vi var ju på Ullared, jag och min syster, och vi ska packa upp grejerna som jag köpte. Jag packade upp några saker igår, alltså två lampor, för att ni ska få se dem när de väl är uppe, för det visade inte jag i hallen, utan de var ju bara nerpackade då. Så de är uppe, och sen så har jag tagit fram tvålpumparna och... badrumsmattan och en handduk till badrummet. Och ni ska även få se skrivbordet som ni inte har sett och ja men mattan som jag köpte på IKEA och kaktusen, alltså det har ju hänt så mycket. Och jag tog med min spegel som jag haft hos mina föräldrar. Så det ska ni också få se. Men den är inte uppe. Och sen så har vi en hylla som jag har tagit med som pappa hjälpte till att kapa kortare, men den är ju inte uppe heller. Vi ska få hjälp av Karls pappa med det. Men jag har tagit med dem i alla fall. Här ska ni få se. Jag fick ett pressutskick från Talanda. Och det är så här massa olika nötter. De här, alltså jag brukar inte gilla nötter. Men de här var riktigt goda faktiskt. Lite olika. Cashew, mandel. Jumbo majs. Det är ju livet alltså. Jumbo majs, så fruktansvärt gott. Och sen så igår höll jag på att kapa de här. Men dock så gillar jag inte den här vasen. Det var inte så bra. Det var någon som Karl redan hade bara. Jag vill ha någon som är smalare upp i liksom det här hålet. Så att det blir lite mer intakt med blommorna. Men det får jag väl ta och lösa någon annan gång. Nu är det så här att vi har en oöppnad mjölk. Som gick ut igår. Det kan inte vara så farligt eller... Den är oöppnad. Ni kanske undrar vart Karl är och han är och jobbar. Och han kommer hem ja, men typ vid 5 eller någonting. 4:30. Han ska klippa sig också. Alltså jag är så taggad. Jag alltså, älskar nyklippt hår på killar. Alltså det är typ något av det bästa. Jag tänkte också idag att vi ska åka och handla. För att ja, jag tror att det behövs. Behövs ny mjölk. Jag vet inte om det är så pålitlig egentligen. Men jag kör på det nu i alla fall. Men jag igår kväll, alltså så himla random, jag blev så sugen på tacos. Så jag tänkte att jag ska göra tacos till att Karl kom hem. Okej, den luktar inte bra. Jo, det här måste ni se. I det här hushållet så älskas ju clean drink. Speciellt Karl, han är ju verkligen tokig clean drink. Jag tycker också att de är väldigt goda. Men han är ju på en helt annan nivå. Men då var det skitkul när clean drink kontaktade mig och ja, skickade över lite olika flak. Vilket är så kul så att det är, nu ska vi se, hallon och smultron. Vi har ananas och mango, passion säger man. Och smultron, detta är deras nya. Recommend. Så i kylen har vi här lite nedkylda redan, vilket är skitnice. Vi tar smultron då, för att det är den nya då. Åh! Oh, jag fick i ansiktet. Ni kan ju få se hur våran hals ser ut just nu. Liksom, jag har ju inte hunnit packa upp mina jackor än. Här har vi en påse som ska allt ska in i... I mitt skrivbord. Här har vi Ullared-grejerna. Här är vår gamla matta som vi måste göra något av. Vi har studielampor och studielampor-väskan som måste göra någonting med. Sen har jag väskan med grejerna jag hade med till mina föräldrar nu. Här har vi hyllan. Och här har vi spegeln. Det är ju den här som jag hade i friggeborden. Och den ska ju upp. Ni ska få se. Här över soffan har vi de här tavlorna på ena väggen. Men den här väggen, ni ser att den är så himla bara vit. Och det är så tråkigt. Så att där ska vi hänga upp den spegeln och jag tror att det kommer bli så nice. För att vi vill gärna ha lite såhär silvertema här. Och sen vi har en ny tv på ingång. Jag vet inte när den kommer men ja, inom några dagar. Så att det är något nytt som också kommer komma. Sen så var vi då på IKEA och köpte den här kaktusen. Så den står i en grå kruka. Och sen så här är då den här lampan som jag köpte på Ullared. Ni ser här. Så nice. Alltså det blev verkligen jättemysigt med den. Och här har vi ju mitt skrivbord. Det är typ så här i en betongimitation. Jag ska
öppna så att ni ser lite bättre. Jag vet inte om ni ser, men det är supersnyggt i alla fall. Så att det går liksom så här. Och sen så är det en låda här. Och den är så här, alltså jag vet inte om ni ser, men den är typ glansig på ytan. Vilket är så snyggt. Så att den måste jag fylla. Och här är även ett utrymme. Jag har flera sådana här lådor som jag ska ställa in. Samma sak här nere. Och sen det här är en skjutdörr. Skitsnyggt, jag är jättenöjd. Och det här är från chili.se. Här har vi den nya mattan. Carl ville så gärna ha en fluffy, så att nu har vi det. Så vi ska ju få upp den här hyllan då från Ikea. Det är en svart hylla, en sån här lite tjockare ni vet. Skitsnyggt, så ska jag köpa lite prydnadsgrejer och sådär. Och det sista vi vill göra är att köpa ett nytt soffbord. Och jag har hittat ett skitsnyggt så här grönt marmor. Men vi har inte kommit fram till om vi vill ha ett runt eller ett fyrkantigt. Jag tycker att det här soffbordet vi har är alldeles för stort. Alltså. Stort. Det är typ som ett matbord. Jag ska börja med att ta en dusch faktiskt. Och ja, jag har ju bytt handduk så att den är grå. Och sen så har vi ju den här golvmattan som är grå som jag köpte. Och sen så har vi den här tvålpumpen. Jag har gjort nya fransar, det gjorde jag innan jag åkte. Och alltså jag är så nöjd. Alltså det var liksom välbehövligt. Jag behövde verkligen göra mina. Så att jag är skitnöjd. Och sen så gjorde jag även mina naglar. De syns kanske inte jättebra i det här ljuset, men jag har gjort dem i alla fall. Det är det absolut sjukaste jag varit med om. Alltså det här är så här, killar, de stänger inte luckor efter sig. Nej. De rengör inte toaletter efter de har skitit. De rengör inte badkaret efter de har badat. Jag har duschat och nu ska jag ta och äta lite frukost. Spontant så tänker jag att vi ska börja med att handla. För klockan är 9:15. Och det känns så skönt att få gjort det. Så kan jag sen gå runt här hemma och plocka lite. Tills Carl kommer hem och laga mat och så. Jag har ju saker jag ska packa upp och sådär. Så att då kan jag göra det sen. Så att jag måste skriva en handlarlista. Sallad, gurka, lök. Jag har ingen aning vilken lök jag vill ha. Rödlök tror jag. Ärligt talat, jag har ingen aning. För vad när jag så äta tacos på en onsdag. Tacochips. Men han frågar ju dock inte mycket. Det är det som är lite handlar om. Då vet jag att det är hans smak. Så nu tycker jag att vara lite rätt som jag. Nu ska vi dra och handla. Så jag ska ta med mig lite skräp, lite soppåsar och sånt, så kan jag slänga det samtidigt. Hej. Usch, här är någon. Så. Jag har ju inte följt upp sätena än, så att det kan ju vara bra att göra nu redan. Jag ska ställa in GPS. För att jag vet inte hur man tar sig till ICA Maxi. Jag tänker faktiskt att vi ska passa på nu när jag ändå ska åka iväg. Det är att jag vill åka till Jysk och kolla på någon typ av med mindre låda. För att när vi var där och kollade för lådor för att ha över garderoben, så fanns det lite mindre checka lådor. För jag vill ha 2 stycken på toaletten. Där det var snyggt att ha 2 par lådor liksom, för att det ska bli lite mer klint. Så att man inte låter saker bara stå fram, utan man kan lägga ner dem. Åh nej. Åh nej, vet ni vad jag precis såg? Shit, jag har en bot. Den är på rutan. Men jag stod ju rätt och jag har ju ett parkeringskort. Nu är jag irriterad. Alltså rip mig, jag fattar inte. Jag har ju för 17 år köpt ett sånt här kort. Hur mycket är det här nu då? Ja, 500 kronor. Vad har jag gjort för fel nu? Mår skit. Där, vi är framme och alltså grejen är att ICA Maxi är så fruktansvärt stort, så det tar evigheter att ta sig igenom hela butiken. Man måste också hitta alla grejer, panik. Nu är vi framme vid Jysk och jag ska bara in en snabbis. Jag har ju kylvaror i bilen. Jag ska bara in snabbt kolla om de har sådana lådor. Sen så sticker vi. Jag hittade 2 korgar. Så det är skitbra. Det är
De här. De var ju ändå inte så fula. Jaha, lol, vi hade ju spagetti. Oh, ja. Jag har ju mer. Livrädd, nu blev jag livrädd. Så det känns ju kul att ni är lika hypade som oss. Hur mycket vi jobbar. Alltså känslan av en nybäddad säng. Det är svårt att slå alltså. Det jag måste göra nu är mindre kul. Jag tror inte ni kommer förstå. Alltså jag har en sån här. Det heter NAS. Och där är det två hårddiskar. Och den har varit sönder så att jag hade med den nu när jag var upp hos mina föräldrar för att min bror Daniel var och kollade på den och nu är den antagligen fixad så att jag ska koppla in den och så för att jag måste fixa klart en video. Det är den Ullared-videon som ska upp idag, så det måste jag fixa och sen senare måste jag fixa thumbnail också till den videon. Nu ska jag i alla fall försöka koppla in den här igen och jag har gjort mig en iskaffe. Not posting last week. I was going through it. Vi ser vad de svarar. Ja. Ja. Okej. Klockan är 2 och jag har precis pratat med mamma i telefon för att vi svarade på lite mail och sådär. Och sen så nu har jag fixat det där med nasen som jag pratade om. Det tog väldigt lång tid. Men det är löst och jag... vänta på lite klipp som håller på att laddar. Här har vi Louise Jorge. Jag tänker att jag ska, medan jag väntar på det här, för det ska ta 20 minuter till. Så då ska jag typ försöka organisera lite här med skrivbordet och lådorna och det. Alltså, kolla på det här. Det är så stor skillnad. Vi har ett litet hörn här med saker vi måste göra någonting åt. Vi har mattan, väskan för studielamporna och sen så skräp. Så det ska jag ut och slänga när jag orkar med det. Alltså här var ju liksom massa grejer. Men nu är det rent här. Jag ska nu ta bort skorna lite snabbt för jag glömde göra det. Så vi gör det på en gång. Sådär. Mycket bättre. Och så här har vi... vardagsrummet som är cleant nu, vilket känns asbra. Fint. Jag håller på att fixa med min video, den är på rendering. Klockan är 3:30 nu, så jag tänker typ spontant att jag ska börja typ skära upp grönsaker och sådär. Så att det är gjort. Något jag kom på. Kolla posten. Oh. Alltså jag har fått ett paket från Liseberg. Men jag tänker typ så att det hade varit kul att vi väntar med att öppna det tills att Carl kommer hem. Det kan vara kul. Så vi väntar med det då. Sen så det här är bara tråkiga grejer. Nu har jag liksom köpt en rejäl himla sallad. Men jag tänker att jag kan göra, för jag älskar att göra en typ av laxpastasallad. Det är så fruktansvärt gott. Så att det... har jag sallad för. Har jag även gurka till det. Och sen jag tänker att jag kan typ gå och köpa mer typ köttfärs för att göra mer tacos. För att det finns alltid kvar hur mycket som helst efteråt. Vi är nästan kanske lite granskande till och med. För att även om vi vet hur mycket jobb det krävs så kanske bakom en bild till vissa. Utan att titta här. Mål, jag ska nå ett försäljningsmål. Eller att jag ska vara här och njuta. Och då är det två... Jag har nu fixat klart det mesta. Förberett det mesta. Jag har skett sallad. Och så Carl föredrar hela blad, så det är fixat. Här har vi lök, ost, gurka. Fetaosten är också skuren och sen så har jag öppnat lite förpackningar och sådär. Så att det är bara ta sen. Och sen så har jag även fixat en
SodaStream. Nu väntar jag basically på att Carl ska smsa. För då tar det 30 minuter för honom att komma hem. Så du vet ungefär när jag kan börja med köttfärsen. Men nu ska jag sätta mig vid datorn för att fixa med videon som ska upp ikväll. Så att jag tänker att vi hörs sen. Titta vad det är. Alltså, du ser ju... Du känner så mycket längre. Ja, men jag ska visa dig. Jag känner. Ja, alltså man ser inte ens dig. Kolla. Ja, eller du säger det. Vad då säger du? Var stod du någonstans? Ja, men det var ju där jag stod igår. Alltså där jag ställde bilen. Jag stod ju på grönzon. Men jag har fått en 500 kronors bot. 500? Ja. Det märker jag nog sånt. Nej, men då är det ju att du ställde på någonstans där du inte får stå. Wow. Hur mycket wifi-poäng är det inte på detta? Riktigt mycket. Jag äter ju väldigt märkligt. Så jag äter tacos. Det är att jag äter det typ som tårtbitar. Eller vad säger man? Typ som pizza typ. Så här. Klart. Gotta be my someone. Utsätta för saker människor för andra, hur? Nu ser jag hela min. Ja, det är utmaning för dig. Det är bra för dig. Ja, det är bra för mig. Wow. Tänd men väck inte det som så. Nej, men jag blir jätterädd. Nej, men okej. Okay, ska vi släcka eller? Ja, vi kan släcka. Okej, okay, men vänta. Hur gör man? På väggen. Okej, okay, jag vet inte hur man gör. Jag blir rädd. Nej, men det är för långt bort. Back. Ju. Nej, men jag måste gå längre fram. Utvald. Mer info. Jag gillar inte det här. Jag har inte varit utvald. Du blev utvald. Alla undrar för den här lampan går andra på riktigt. Ja. Men lampan är bra. Men ska vi inte göra sönder den kanske? Det står utvald på allt vi lika. You're chosen one. Något jag vill nämna eller ta upp, det är att sen min senaste video så har jag fått så mycket kommentarer från folk som tror att jag har råkat att visa min rumpa i ett segment i videon. Det var när jag var hemma hos mina föräldrar och då hade jag duschat och sen så ser man min rumpa. Men det är inte min rumpa utan det är de här mjukisbyxorna som är beige och ja... När de sitter åt lite kan jag förstå att det ser ut som min riktiga rumpa. Men nej, så är inte fallet. Så där hörni, nu är klockan 11 och det är dags att gå och lägga sig. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att hänga med idag. Vi fick, eller jag har fått väldigt mycket gjort så att jag är svinnöjd. Hoppas att ni tyckte det var kul att kolla så får ni helt enkelt ha det jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hej då!